Vet du vad vi ska göra mer nu? Nej, vad ska vi göra nu? Gissa vad vi ska göra. Nej, ingen aning. Topp 5 cyklider. Topplistan. Yes! Här tar topplistan sin början. På femte plats, Petrofyllum skalar. Alla som har vandrat genom akvaristikens värld har någon gång haft en skalar hemma i akvariet. Det kan jag garantera. De kallas angelfish tack vare sina långa, fina, känsliga spröt. De är änglalika där de bara glider fram graciöst i Sydamerikas vatten. Vad gör den med sina spröt? Ja, men den navigerar och kanske känner sig för lite efter olika saker som händer i vattnet. Jag tycker verkligen att det är en superfisk. Lättskött också. På fjärde plats, kungen av sydamerikanska cyklider, diskusfisken. Jag tyckte de här var väldigt fina, de här lite bräckliga. Fast det där är bara trams. De vill du inte ha. Du vill ha de som har sina ränder här. De är mycket, mycket mer trogna originalet. Alla purister strävar efter dem. Diskusen är en extremt svår fisk att sköta kan man säga. 28-29 grader, känsliga för olika temperaturer i vattnet. Du måste mata dem med rätt typ av foder. När du gör allt det och får in dina växter rätt och allting, då bara lyser de upp och förtrollar din värld. Du kan aldrig ge dig på en diskus. Du har inte touchen för det. Fan då. Nummer 3 på topplistan, Labiotrophaeus fulborni från Malawisjön. Ser du det bara gnistrar bland fläckarna på färgerna här? Oh, där inne går den dominanta hanen, han som äger hela akvariet. Han vill locka alla sina honor till sin lilla undervattensgrotta och där vill han leka av dem. Vet du vad som är så fantastiskt med fulborni? Nej. Det är att den är väldigt svår att få tag i nu, så när du väl får tag på en marmalade cat eller en OB framförallt, en orange blotch, alltså honorna, då har du lyckats. Alla vill ha de här fiskarna hemma. Kolla. Ja. Hej på dig. En cyklid som orsakade ramaskri i akvaristikvärlden när den kom. Metria clima zebra, Mysoni reef från Malawisjön. Och det kan man förstå när man tittar på den. Med sina isigt blå och härliga färger. Faktum är när jag tänker efter, den här fisken är lite som du. Superaggressiv. Den tar ingen hänsyn till någonting annat. Den vill ha allt för sig själv. Den hugger på de som inte kan försvara sig själva. En best skulle jag säga. Och när Kent fick in de här vildfångade sådana så vallfärdade jag bilen. Jag spenderade typ alla pengar jag hade. Och sen kom jag hem. Och sen slog den ena ihjäl den andra. Körde du Thailands betting på det? Ja, men jag skiter alla, väl i samma... Alla vännerna satt runt akvariet så. Nu är det spännande. Nummer 1 på topplistan. Neolamprologus leliupi. Apelsincykliden från Tanganyikasjön. Den. Tanganyikasjön? Ja. Världens näst djupaste sjö. Jag fattar inte, du kan kunna sånt. Det är oerhört snyggt. Vilket djup lever den på? Om jag inte missminner mig, mellan 20-100 meter ner. Den lever ensam i små klippor och små skrever där den är på jakt hela tiden. Och jag skulle vilja säga så här. Neolamprologus leliupi är lite som jag. En solitär, ensamlevande färgklick i en annans grå och dyster värld. Nej, nu var jag lite dum här. Nej, men det är ju verkligen... Det var inte alls pretentiöst. Det är min etta i alla fall. Jag skiter i vad du tycker om det. Du kommer aldrig få med mig på det här. Men det här är så jäkla mycket SVT god kväll. Slött.